Ja, hej, det var jag här. Du, vad fan är sautera? Sautera, ja. Ja, för varför kan man inte skriva det rakt ut då? Släng i en klick fett i pannan och stek väldigt hårt. Det kan man väl skriva i en kokbok. Jo, men jag ska ju ha Solsidan-gänget på middag här. Jag vet inte ens vad jag ska bjuda på. Jag håller på att göra en marinad här. Ja, jag vet att Felix gillar lamm. Men du vet, han har ju allting hemma. Han har ju såna här salamandrar och salladslungare. Och Gud vet allt vad han har hemma. Så det, här får man ju verkligen göra sig till. Ja, men hade inte du något hemsläp? Någon årets kock, vad det nu var? Som du flörtade lite med. Ja, är han intresserad än eller? Skulle inte du kunna ringa han och fråga om inte han kan hjälpa mig då? Det vore jättegulligt. Ja. Vad bra. Puss på dig. Hej. Det var lammkött. Lammkött vill jag göra, för det vet jag att Felix gillar. Mm. Och han är ju väldigt matlagningsintresserad. Mm-hmm. Lammstek är ju gör det bästa. Det är en klassiker. Ja. Men vi gör det oklassiskt. Mm. Ja, vi kör lammstek vakuum 99%. Vakuum? Och sen ska vi baka den på 60 grader ånga i tanken. Det är som en krymp. Sådana hade vi när jag jobbade som truckföreska. Det vi gör är ju så här. Platta till den så att den ligger liksom jämnt. Sen är det bara ner med den i vakuum. I krympen. Så, in med den. Ja, det är bara att slå igen. Den sköter sig själv. Den är helt automatisk. Så det är bara att trycka igen den. Så, suger vi ur all luft. Oj, stackars lamm. Och sen? Nu drar vi in den här i ugnen. Ja. Men sen ska vi ha någonting till. Ja, det blir lite, vad ska vi? Så har jag tänkt så här, va. Vi kör lite härliga rotfrukter. På med lite timjan, lite salt, peppar och olivolja. Och sås då? Här va. Ett rödlök och getosmör. Oj vad gott, det blir ju perfekt. Som ni river över själva vid bordet. Den får du till och med. Resten får du greja när du kommer hem sen. In your ass, Felix Herngren, håller jag på att säga. Men ja. Riktigt så långt ska vi inte sträcka oss. Du, det här blir perfekt. Because I'm worth it. Ah. Ja. Då går jag och duschar.